4308 eller 5310 anser i vilken skala är respektive modell tillverkad? Verklig längd är 8 cm, så har vi A där. Så bilden, verkligheten. Verklig längd är 8. Centimeter. Och modellens längd är 32. Så det är 32. Det vill säga, om vi gör dividerar båda med 8, så får vi den här 1 och får vi den här 4. Så den är förstorad i 4 gånger. B. Bilden, verkligheten, vilken längd är, verklig längd är 30 mm, modellens längd är 6 mm. Så om vi dividerar det med 6 båda, så blir det 1 och 5. Det betyder att 1 till 5 betyder det. Det betyder att den är förminskad i 5 gånger.